Davidsson med skottläge. Skjuter på skridskor på Frögren. Falk sliter loss pucken till Jason Krook som inte kommer åt den utan tacklar. En stor tackling från Frögren. Och den där tacklingen tog på Jason Krook. Aj, aj, aj. Frögren tacklar med tyngd in mot Jason Krook när det är 50 sekunder kvar att spela. Med blod som rinner i pannan så åker Frögren in och bombar tackling på Jason Krook som åker ut direkt. Han åker direkt ut, Krook. Skadad av tacklingen från Frögren. Ja, jag undrar om inte... Titta här nu, Frögren kliver ner. Det är på en utsträckt arm och det är där träffen kommer på axeln när den är utsträckt. Och det är... jag undrar om axeln är kvar i rätt position efter den där tacklingen. Och då har Frögren fått bort den bästa tekaren i matchen. Dahlén fick se Jason Krook teka. Blåste man för skada, då ska man dra ut pucken alltså. Och det gjorde man, så att här drar man ut pucken utanför blå linjen. Och då får